välkomna till The Night Market här i Poppu. Vad gör vi i Poppu efter klockan 8 tror du? Jo, vi äter mat. Så det här kommer vara en matvlogg från en nattmarknad, Night Market. Men det kanske blir Evening Market lite mer. Så häng med till en matvlogg helt enkelt. Så ska vi se vad vi ska äta. Det blir... Första måltiden. Helt okej, helt okej. Och här kan man också äta groda om man vill. Om ni är sugna på att äta groda. Ja, man kan äta lite allt möjligt. Smått och gott i Vietnam också. Lite som Kambodja kunde man äta groda också. Hello. Can you have this one? Coca-Cola. And Coca-Cola? Cola. Yeah. 20. How much? 20. Se det då, då har jag köpt mig lite vitlöksbröd. Lite, ja vet inte vad det här riktigt är. Något gott av dem. Och sen tre olika kycklingspett, eller grillspett. En kyckling och det sen är det lite biff. Vet dock inte vad jag betalar. Jag har bara fram en 200 och fick tillbaka lite växel. Så, ja. Jag har ingen aning vad det här kostar. Men... Det är gott där. Gott. Ja. Ja, jag ska checka upp här lite. Yes! Den maten satt inte helt del. Jag har faktiskt rätt mätt nu. Jag har inte käkat så mycket på marknaden här. Men jag är nog väldigt mätt. Men en sak till ska jag filma. Och det är kokosnötsglass. Det är ju en favorit här alltså. Den måste vi äta. Så den, dit ska vi. Jag ska hitta en bra kokosnötsglass. Så filmar vi när vi äter kokosnöt. Glass!
såklart, inte kokosnöt. En hel kokosnötsglass. Mm, häng med. Nu har vi hittat kokosnötsglass. Ska vi se vad vi ska ha för någon här. Det står den här som vill... Hello! Do you have more eller? One. Yeah, one. One. Yes, one. Continue. Sit down, please. Yes. Hello. Oh, sit down. Yeah, hello. Hello. Thank you. Se det då, då har vi fått ett litet kokosnötsglass. Ska vi se hur det smakar då? Mm. Ja, gillar man kokosnöt så är det ju väldigt gott här. Gillar man inte kokosnöt så ska man inte köpa en sån här glass. Mm. Men igår så köpte jag något som heter sticky rice också. Har ni käkat det? Då tummen upp. Har ni inte käkat det så måste ni testa det. För det var för jävla gött. Men nu ska jag äta upp den här lilla festligheten. Då kanske blir någon dryck sen. Ja, det är lite night market här. Vad ska jag säga om night market här? Jag har ju varit på, nyligen var jag ju på en i Kambodja. Jag tror jag föredrar den i Kambodja. Mer faktiskt än den här. Jag vet inte varför. Fast mer, jag vet inte. Det var något med den som var, ja, som fallde mig mer i smaken. Ja, nu äter jag upp. Då ses vi i en dryckstånd. Eller någon dryckbar kanske eller med. Jag vet inte. Hello, can I have a mix of strawberries and chocolate? Mix of... Yes. Jag köpte mig en strawberry och chokladglass som de gör på ett litet unikt sätt. Mm, ska jag äta det här då? Och filbar, vet du? Mm. Väldigt gott.
Ja, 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 ja. Nu blir det rött, grönt runt över berg. Ja, men jag överlevde. Men vad jag skulle säga är att det blev ingen dryck. Pengarna tog slut. Och batteriet tog slut. Och kvällen är slut för mig. Nu är jag hemma och sova. Och ja, det var en liten inblick på night market. Men för mig så var det väl marknaden mellan 8 och 9 ungefär på kvällen. Ja, men tack för att ni har tittat. Vi ses nästa gång. Och det är fortfarande Vietnam vi kommer utforska. Ja, men ha det bra till dess. Och glöm inte att ha det bra hemma. Och drick något läskande. Som inte jag gjorde i den här videon. Jo, jag drack en Coca-Cola. Det gjorde jag. Men ja, vi ses.